Tommy, jag... Tommy, lyssna på mig. Han är leverantören, okej? Okay? Jag kan inte sumpa det här jobbet. Jag förstår. Vi pratar om det imorgon, okej? Okay? Vi pratar om det imorgon. Okej, okay, godnatt. Mm. Hej. Maka på dig. Kul dag på jobbet. Varför är du fortfarande vaken? Det är sent. Nej, vad är klockan? Du skulle ha lagt dig för länge sedan. Men det är fortfarande idag. Älskling, snälla inte nu. Jag orkar verkligen inte sånt här. Här. Vad är det här? Till din födelsedag. Du klagade så mycket för din trasiga klocka. Så jag tänkte, du vet. Gillar du den? Den är jättefin, men jag tror den har stannat den. Va? Nej. Oh, haha. Hur fick du råd med den här? Knark. Jag säljer jättemycket knark. Ah, bra. Då kan du hjälpa till att amortera. Dröm och glöm. And their minds.